Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Den här genomgången handlar om satsdelen subjekt. Så subjekt, svenska som andra språk. Då kör vi! Och det centrala innehållet vi jobbar med när vi pratar om satsdelar och grammatik handlar om det svenska språkets ordförråd och struktur i olika kommunikationssituationer. Det handlar också om skillnader mellan formellt och informellt språkbruk, samtalat och skrivet språk. Så vad är då subjekt? Jo, subjekt brukar man förkorta den med ett S när man till exempel ska ta ut vilket subjekt är i en mening. Då skriver man ett S under det ordet eller den frasen. Och subjektet är den, det, de som ansvarar för handlingen i en sats. Och man kan ställa frågan vem eller vad gör någonting i den här meningen, så kan man lättare hitta subjektet. Sen så finns det någonting som kallas för agent, och det är när man har ändrat meningsbyggnaden så att den som utför handlingen är i slutet och det står av någonting. Till exempel, boken är skrivs av Astrid Lindgren. Då är Astrid Lindgren agent istället för subjekt. Sen så kan det finnas beskrivningar inom en subjektsfras och det kallas för attribut. Till exempel, den glada mannen låg mot sin fru. Så vem är den som låg mot sin fru? Jo, det är den glada mannen. Och det är subjektet. Den glada är en beskrivning, alltså ett attribut inom den satsdelen. Solen lyser på himlen. Så vad är det som lyser på himlen? Jo, solen. Då är det subjektet. Så solen är subjektet i den här meningen. Okej? Och här har vi lite fler exempel. Flickan sjunger en sång. Så vad är det som händer? Jo, det är någon som sjunger någonting. Vem sjunger? Jo, flickan. Och därför flickan är subjektet i den här meningen. Eller pojken läser böcker på fritiden. Och pojken är subjektet i den här meningen. Eller familjen äter middag tillsammans. Och familjen är också subjektet i den här meningen. De små barnen leker och skrattar. De små barnen är också subjektet i den här meningen. På lördagar äter jag godis och tittar på film. Och jaget här i den här meningen är subjektet. Anna Abdu-Jeanette gick på bio efter skolan. Så Anna Abdu-Jeanette är också subjektet i den här meningen. Tre stora, lekfulla och lyckliga hundar sprang genom parken. Och där har vi flera attribut. Det är flera attribut inom hela subjektet. Eller för pengarna köpte den lilla pojken en present till sin mamma. Så den lilla pojken är också subjektet i den här meningen. Okej, guys?
Och nu ska du öva på subjekt utifrån den här genomgången. Vi börjar med första frågan. Och fråga nummer ett. Du ska alltså stryka under subjekten i meningarna nedan. Så, stryk under subjekten i meningarna nedan. Första mening, Sverige är ett land i Norden. Så du ska hitta subjektet i den här eller i varje mening. Och du ska stryka under subjekten. Okej? Så första mening som sagt, Sverige är ett land i Norden. Så var är subjektet i den här meningen? Och svaret är Sverige, precis. Nästa. Sveriges huvudstad heter Stockholm. Så var är subjektet i den här meningen? Och svaret är Sveriges huvudstad, som är ju subjektet i den här meningen. Nästa. Det svenska språket kan vara klurigt ibland. Så det svenska språket kan vara klurigt ibland. Och svaret är det svenska språket, som är ju subjektet i den här meningen. Nästa mening. Regnet öser ofta ner året runt. Så regnet öser ofta ner året runt. Så var är subjektet i den här meningen? Och svaret är regnet. Exakt. Nästa mening. Skolan är stängd på sommaren. Skolan är stängd på sommaren. Och svaret är skolan. Kanon. Nästa mening. Jag tycker om skolan. Jag tycker om skolan. Så var är subjektet i den här meningen? Jo, det är jaget. Så jag är subjektet i den här meningen. Jättebra. Utbildning är viktigt. Utbildning är viktigt. Och svaret är utbildning. Exakt. Nästa. Uppgiften handlar om satsdelen subjekt. Uppgiften handlar om satsdelen subjekt. Så var är subjektet i den här meningen? Du ska hitta subjektet i den här meningen. Och svaret är uppgiften. Jättebra. Nästa mening. Nu stryker jag under subjektet. Nu stryker jag under subjektet. Och svaret är jag. Jättebra. Nästa. Det är ett subjekt. Det är ett subjekt. Och svaret är det. Kanon. Nästa. Grammatik är svårt till en början. Grammatik är svårt till en början. Och svaret är grammatik. Exakt. Nästa. Nu börjar jag förstå subjekt. Nu börjar jag förstå subjekt.
Och svaret är jaget, alltså jag. Så jag är subjektet i den här meningen. Jättebra. Nästa. Nu ska vi till fråga nummer 2. Stryk under agenterna i nedanstående meningar. Så du ska hitta agenterna i meningarna och du ska stryka under dem. Första mening. Dörren öppnades av en medelålders man. Dörren öppnades av en medelålders man. Så var är agenten i den här meningen? Och svaret är en medelålders man. Exakt. Nästa. Han fick medicin utskrivet av läkaren. Han fick medicin utskrivet av läkaren. Så var är agenten i den här meningen? Han fick medicin utskrivet av läkaren. Och svaret är läkaren. Jättebra. Nästa. Varför målades inte huset av riktiga målare? Så varför målades inte huset av riktiga målare? Så var är agenten i den här meningen? Och svaret är riktiga målare, som är ju agenten i den här meningen. Nästa. Idag fick vi nya läxor av läraren. Så idag fick vi nya läxor av läraren. Så var är agenten i den här meningen? Och svaret är läraren. Jättebra. Så bra kämpat hörni. Ha det gott. Och hej då.